Gustav den tredje är nog mest känd för sina insatser inom den kulturella sfären, och mycket är skrivet om hans liv utifrån många olika perspektiv. Något som dock länge varit förbisett har varit de militära förändringar som skett under hans regeringstid. Detta var alltså en del av 1700-talets historia som jag ville utforska mer, och vilket nu har resulterat i denna bok. Ett välkänt arv från Gustav III:s tid är hans införande av en nationell dräkt, vilken introducerades 1778 och skulle bäras av vissa av de lägre klasserna, men framförallt av adeln. Intressant är dock att dräktreformen förmodligen påverkade allmogens dräktskick mycket mer än vid de högre samhällsklasserna. Gustav III:s tanke med dräktreformen var inte att man skulle tvinga folket att ändra dräktskick, utan att folket skulle ta inspiration från just de högre klasserna och på eget bevåg börja använda den nya nationella dräkten. Så vilka kunde han påverka och i vissa fall tvinga att ändra dräktskick? Jo, hovet naturligtvis, som ständigt var i kungens närhet, var lätt att påverka. Och just 1778 infördes en ny hovdräkt som i efterhand fått stå lite grann som symbol för den nationella dräkten. Det här är alltså en svart och röd dräkt bestående av en kort jacka, knäbyxor, rundskuren kappa och en rundbrättad hatt. Vid sidan av den här dräkten användes också en ljusblå och vit hovdräkt vid ännu finare tillfällen. En annan del av samhället som kungen kunde använda för att genomföra sin dräktreform var krigsmakten. Kungen hade nämligen möjlighet att besluta om uniformsförändringar, och en ny uniformsmodell utarbetades därför utifrån den nya nationella dräkten. Så, vad bestod den svenska krigsmakten av under 1700-talet? Jo, ända sedan 1680-talet så låg indelningsverket och det ständiga knäktehållet som grund när det gäller underhåll och rekrytering av soldater till armén samt båtsmän till örlogsflottan. Förutom de indelta infanteri- och kavalleriregimenterna så fanns även värvade regementen som var stationerade i rikets olika befästningar. Officerskåren vid både armén och flottan bestod nästan uteslutande av adelsmän, och att tjänstgöra som officerare var som ett väldigt vanligt yrke inom denna samhällsklass. Detta yrke kom inte bara med privilegier, ska man ju komma ihåg, utan var ofta väldigt dyrt för officeraren själv. Han skulle nämligen själv bekosta sin uniform, sin utrustning och uppehället under både fälttåg och övningar. Utöver detta var det också väldigt kostsamt att klättra i graderna på grund av det så kallade ackordsystemet som införts i början av frihetstiden. Och det här ackordsystemet innebar att den befordrade officeraren var tvungen att köpa sin tjänst av den avgående officeraren. Detta som en form av pensionsförsäkring. Tanken med det här systemet var att motivera övertaliga officerare att kliva åt sidan för yngre förmågor, men i verkligheten blev resultatet istället att endast förmögna officerare hade råd att bli befordrade, oavsett om de var duktiga eller inte. Officerarna vid de indelta regimenterna fick ändå en viss lön för sina tjänster, men denna var beroende av marken som hans boställe låg på. Lönen bestod nämligen av avkastningen från bostället och närliggande gårdar, vilket skapade en reell skillnad om man jämför indelta regimenten i till exempel det bördiga Västergötland mot det mindre bördiga Västerbotten. Officerarna vid de värvade regimenterna fick lön i reda pengar, men var själva tvungna att bekosta sitt uppehälle i garnisonsorten då, där de bodde. Oavsett tjänst så motsvarade inte lönen de ständiga utgifterna, och därför kan man även förstå att en uniformsförändring som beslutats uppifrån inte alltid föll i god jord, med tanke på att officerarna då var tvungna att bekosta nya uniformer ur egen ficka. Så hur såg den svenska uniformen ut innan införandet av den nationella dräkten? Jo, nu måste vi hoppa tillbaks till kriget mot Preussen 1757-1762, som även går under namnet Pommerska kriget i Sverige, eller Sjuårskriget om man tittar på det här utifrån ett internationellt perspektiv. Framförallt efter det här kriget så genomfördes flera moderniseringar av hela den svenska krigsmakten. Detta på grund av stora förluster mot Fredrik den Stores toppmoderna preussiska armé. En del i denna modernisering bestod av införandet av en ny uniformsmodell, vilken fastställdes 1765. Den som låg bakom denna uniformsmodell var generalen och lantmarskalken Fredrik Axel von Fersen, även kallad Axel von Fersen den äldre.
Och den var i stort sett en kopia av den samtida preussiska uniformsmodellen. Detta var något som var typiskt för europeiska uniformsmodet vid tiden eftersom den preussiska krigsmakten var en stor inspirationskälla för resten av Europa. Utöver detta moderniserades den svenska krigsmakten på flera sätt efter Pommerska kriget. Främst genom införandet av nya lätta trupper som stred i spridd ordning och var mer lättrörliga under ett fälttåg eller ett fältslag jämfört med det äldre linjeinfanteriet och tyngre kavalleriet. 1765 års uniform bestod av en blå rock, väst, knäbyxor, trekantig hatt, men snittet på uniformen var väldigt typiskt för det sena 1700-talets rokokoideal. Alltså jämfört med det tidigare 1700-talet lite mer raka, fyrkantiga mode. Den snäva rocken med svängd öppning där västen syntes under till samt de snäva knäbyxorna var framträdande moderiktiga detaljer för den här perioden. I samband med införandet av 1765 års uniform beslutades även att alla regementen skulle tydligt kunna skiljas från varandra genom färgen på rockens foder, färgen på västen, färgen på knäbyxorna och i dekorationerna på rocken av olika vävda band. Underofficerarnas och officerarnas uniformer var detsamma som bars av manskapet men tillverkade i mycket finare material och de vävda dekorationsbanden saknades också på de här lite högre graderna. Överflödsförordningen var något som utfärdades i tät följd under frihetstiden och detta påverkade såklart även hur officerarnas uniformer såg ut. Under första halvan av 1700-talet var utseendet på officersuniformerna inte så tydligt reglerat, vilket gjorde att mer förmögna officerare sydde upp uniformer i påkostade material som till exempel sammet och ibland försedda med dekorationer i silver och guld. Detta var något som man ville komma ifrån eftersom det skapade en armé som inte var speciellt enhetlig och 1756 och 1765 stadgades att officerarna var förbjudna att frångå den fastställda uniformsmodellen, speciellt i material och dekorationer. Vissa regementen fick dock tillåtelse att införa speciella knappar för sin officerskår, i vissa fall med landskapsvapnet som dekoration. Detta kom senare under Gustav III:s tid att bli allenarådande för hela krigsmakten som vi ska se. Kronprins Gustav blev kung i februari 1771 när hans far Adolf Fredrik hastigt avled och drygt ett år senare genomförde han sin statskupp vilket resulterade i slutet för frihetstiden och början på den period vi brukar kalla för den gustavianska tiden. Statskuppen som genomfördes i augusti 1772 var till viss del stödd av armén men framförallt Livgardet som var garnisonsregiment i Stockholm stödde kungen och hade därför en framträdande roll. Strax efter kuppen beslutade Gustav III om sin första uniformsförändring när han införde en vit armbindel på vänster arm för samtliga officerare. Denna armbindel hade varit en symbol som det sammansvurna bar under statskuppen och nu skulle den alltså bäras av alla officerare. Utöver detta adlade kungen flera personer som stöttat honom i hans statskupp. Efter att kungen förskansat sig makt över riket påbörjades flera förändrings- och moderniseringsprojekt, inte minst inom krigsmakten. Bland annat en modernisering av arméns beväpning upptog mycket tid för arméns förvaltning, det så kallade krigskollegiet. Arméns underhåll hade under frihetstiden blivit ganska så eftersatt av flera skäl och nu skulle den rustas upp. Kungen hade även tidigt idéer om expansion av det svenska riket, bland annat på bekostnad av Danmark. Tankarna på införandet av en nationell dräkt kom också redan 1773, men det dröjde 5 år innan arbetet med det här var färdigt. Så, när den nationella dräkten fastställdes 1778 beordrades samtidigt en förändring av den befintliga uniformen som användes i hela krigsmakten. Alltså den här uniformen som infördes 1765. Nationella dräkten bar vissa dräktdetaljer som härstammade från den svenska stormaktstiden, vilket naturligtvis var en tanke från Gustav III att hänvisa till rikets storhetstid och hans koppling bakåt till Gustav Vasa och Gustav II Adolf. Exempel på det här är den korta jackan med uthängande tyglappar insydda i axelsömmarna, så kallade axellappar. Dessa är tydliga detaljer som plockats upp från stormaktstidens dräktskick. Till skillnad från andra uniformsförändringar som alltid skulle ske i samband med att man ändå tillverkade nya plagg skulle nu regementerna låta sy om sina rockar till jackor och förändra de trekantiga hattarna till rundbrättade hattar.
Denna bestämmelse är alltså något unikt för Gustav III:s reformer. Samma år tillverkades även provmunderingar som skickades ut till samtliga regimentschefer i armén, varav ett exemplar faktiskt finns bevarat i Armémuseums samlingar. Provmunderingen som skulle användas som förlaga vid nytillverkningen av uniformer är för manskap vid Sörmlands regemente och består av jacka, tröja, knäbyxor, hatt, charivader och en känga. De tydligaste skillnaderna jämfört med 1765 års uniform är att jackan är kort, knäbyxorna något vidare i formen, tröjan har ärmar till skillnad från den äldre västen, hatten bär ett runt brätte, lågskorna var ersatta av en så kallad ungersk känga. Naturligtvis hade de två, men det är bara en bevarad. Kängorna var högre i skaftet jämfört med de äldre lågskorna, och istället för att bära damasker utanpå skorna och strumporna infördes nu så kallade charivader, vilket var långa fotlösa strumpor som bars som värmeplagg och skydd för strumporna. Vi vet att många regementen sydde om sina äldre uniformer efter de nya bestämmelserna, medan vissa istället lät tillverka uniformer i samband med det här eftersom deras äldre uniformer då var för slitna för att sy om helt enkelt. På Nationalmuseum Helsingfors finns en bevarad jacka som visar hur en sån här förändring kunde se ut. Den har burits av Jakob Karl Gripenberg som var officer vid Björneborgs regemente, och jackan bär tydliga spår av att vara omsydd kring år 1778. Detta är alltså ett bra exempel på att vissa officerare inte hade råd att sy upp helt nya uniformer i samband med en förändring, utan i vissa fall var tvungna att förändra sin befintliga uniform istället. En mer förmögen officerare hade garanterat bekostat en helt ny jacka istället. Regimenterna i Stockholm var naturligtvis tidigt ute med att sy om sina uniformer efter kungens vilja. Gustav III själv är avporträtterad i Livgardets uniform år 1778, vilket tydligt visar hur denna första variant av uniformen såg ut med de här vida byxorna och den lite halvlånga jackan. Den uniform som många regementen införde 1778 var dock bara ett provisorium som skulle bäras i väntan på att arbetet med uniformsförändringen var färdig. Generaladjutant Johan Kristoffer Toll tillsammans med Gustav III:s bror hertig Karl arbetade tillsammans fram den nya uniformsmodellen. Det låg även bakom provisoriet, men allt var inte riktigt färdigt förrän 1781 när vissa detaljer slutligen fastställdes. Jackans längd minskades jämfört med det här äldre från 1778, och hattens form förändrade något. Den var ju tidigare då rundkullig, och nu skulle man då istället använda en plattkullig hatt. Samtidigt infördes även en plym av ullgarn som skulle bäras av allt manskap. Två år senare gavs en serie uniformsritningar ut som visade hur hela krigsmakten skulle se ut efter förändringarna var klara. Uniformsmodellen kallas idag för 1779 års uniform, trots att vissa detaljer förändrades efter det. På grund av att 1779 fastställdes just de så kallade beklädnadsstaterna som specificerade materialåtgång, färger samt dekorationer för respektive regemente. Därav har alltså uniformsmodellen fått det här årtalet. Två infanteriregementen var faktiskt undantagna den här nya uniformsmodellen och fortsatte alltså att bära 1765 års uniform en bit in på 1800-talet till och med. Det här gällde Drottningens livregemente och Psilanderhjälms värvade regemente, som båda tjänstgjorde som garnisonsregementen i Svenska Pommern. Antagligen tänkte man att det hellre skulle bära en mer kontinental uniformsmodell i Stralsund, gissningsvis på grund av att det annars skulle bli svårt att värva tyskar till de här regementena. På samma sätt som innan uniformsförändringen bestod officerarnas uniformer av samma plagg som bars av manskapet, men i finare material och utan dekorationer av vävda band. Nu fastställdes också regimentsspecifika knappar som bars av officerarna, vilka i vissa fall fortfarande används idag av den svenska försvarsmakten. Knapparna var oftast dekorerade med landskapsvapnet, vilket visar hur starkt knutna de indelta regimenterna var vid sina hemorter. Och samma vapen syns även i regimenternas kompanifanor från den här tiden. Hur såg då en officersuniform ut under Gustav III:s tid? Jo, som redan nämnt bestod uniformen av samma plagg som bars av manskapet, men tillverkade av finare material. Begreppet officerskläde användes i sin samtid för att skilja den från manskapets kommisskläde.
I Åbo museum finns en jacka bevarad som burits av en okänd officer vid änkedrottningens livregemente som tjänstgjorde som garnison ute på Sveaborgs fästning. Jackan är sydd i ett fint officerskläde fodrad med chalong. Det här är alltså ett kypert vävt och glättat ulltyg och knapparna är försilvrade. Detta till skillnad från manskapets jackor som tillverkades av just kommisskläde och fodrades oftast med grov boj. Ett glesvävt ulltyg. Officerarnas hattar var dekorerade med guld eller silvergalon och plymer av fjädrar istället för ullgarn då. Som gradbeteckning användes vid infanteriet ringkragar med dekoration som visade vilken grad bäraren hade. Det här systemet fanns redan vid Karl den XI:s tid och delade upp officerarna i tre grupper. Alltså regimentsofficerare, vilket var överste, överstelöjtnant och major. Sen var det kapten och sen var det subalternofficerare, det vill säga fänrik och löjtnant. Sannolikt var detta för att det hade olika uppgifter i fält, vilket gjorde att man inte var tvungen att kunna skilja på en major eller en överste löjtnant till exempel. Utan det var okej om de hade liksom samma. Kavalleriet använde samma system fast på officerarnas kurasser, det vill säga bröst- och ryggharnesk. Men under Gustav III:s tid hade de flesta kavalleriregementen avlagt kurasserna. Och endast livregementet i häst använder dem, men då endast i paradsammanhang. Som detta exempel på Anders Sigfrid Roland som 1775 var ryttmästare vid livregementet i häst. Artilleriets och flottans officerare använde samma system med dekorationer av olika slag på sina patronväskor. Det dröjde till efter Gustav III:s död innan ett mer modernt gradbeteckningssystem infördes i Sverige. Infanteriofficerarnas beväpning bestod i en värja med förgyllt fäste och som en rest från 1600-talets krigföring bar även officeraren en så kallad sponton, alltså ett kortare spjut kan man säga. Detta vapen hade för tiden förlorat sin funktion i för sig och var endast ett befälstecken som i inte så stor utsträckning användes heller kan man ju lägga till. Förutom att tjänstgöra som officerare vid olika regementen fanns även ett specifikt förband som var starkt knutet till adelståndet under 1700-talet. Det här var alltså livdrabantkåren som under Karl XII:s tid var högst delaktig i Stora Nordiska kriget. Men de fanns kvar faktiskt, om än i förminskad skala. Livdrabantkårens uppgift var att skydda kungens liv och det tjänstgjorde framför allt på det kungliga slotten. Det är drygt 100 man som tjänstgjorde vid kåren var alla adliga och en menig livdrabant hade samma rang som en fänrik i övriga armén. En vicekorporal vid livdrabantkåren motsvarade kapten och en korporal motsvarade major. Kungen själv var förbandschef och hade då rangen kapten. Under honom hade han en verkställande chef med rangen kaptenlöjtnant. Naturligtvis var det eftertraktade tjänster vid livdrabantkåren och deras uniformer motsvarade också deras höga rang. Deras jackor var rikt dekorerade med guldgaloner utifrån bärarens rang och utrustningen i form av karbinremsan patronväska var även den påkostad med sammet och guldgaloner. I karbinremmen hängde drabantens karbin, alltså en kortare musköt som användes vid kavalleriet. Problemet med övertaliga officerare, det vill säga officerare utan tjänst, var något som funnits i Sverige ända sedan Stora Nordiska kriget. Detta blir också tydligt om man studerar 1779 års uniform eftersom en ny typ av uniform fastställdes för så kallade officerare i armén. Detta var alltså dessa övertaliga officerare som alltså innehade en grad men saknade egentlig tjänst. Samma uniform användes även av kommendanter på rikets fästningar. Ett unikt porträtt visar hur denna uniform såg ut kring året 1793 när den bars av Carl Gustav Appelbom som vid tiden var löjtnant utan tjänst. Alltså. Epauletterna visar dock av okänd anledning på kaptens grad. Och måste lägga till här också att Appelbom är faktiskt en avlägsen anfader till mig. Vad ledde då denna upprustning och modernisering av den svenska krigsmakten till? Jo, Gustav III hade ju som redan nämnt expansiva planer som först sträckte sig västerut mot Norge. Men när krig återigen bröt ut mellan Ryssland och Osmanska riket tänkte han passa på att anfalla sin kusin Katarina den Stora.
I och med statsvälvningen 1772 hade kungen stärkt kronans makt över riket, men hade ändå inte riktigt rätt att själv starta krig. Därför beordrade Gustav III 1788 ett falskt anfall mot de svenska ställningarna vid gränsen mot Ryssland och kunde därför skylla på att ryssarna hade börjat. Det sägs att ryska kosackuniformer hade suttit upp på operan, vilka sedan användes av jägare ur Savolaks fältjägarkår, som fejkade alltså anfall mot sina egna trupper. Hela svenska krigsmakten mobiliserades och många regementen skeppades över från Sverige till Finland för att delta i anfallet mot Sankt Petersburg. Krigsplanen gick ut på att slå ut den ryska Östersjöflottan och landstiga söder om Sankt Petersburg för att sedan hota den ryska huvudstaden söderifrån. Gustav III:s bror, hertig Karl, som var stor amiral och högste chef över örlogsflottan, ledde anfallet som resulterade i sjöslaget vid Hogland i juli 1788. Slaget blev oavgjort och flottorna drog sig båda tillbaks efteråt. Och trots att Hogland firades som en svensk seger måste man nog anse att det var en strategisk förlust såklart. Detta på grund av att man misslyckades med att få sjöherravälde och att detta resulterade i att hela krigsplanen gick om intet. Resten av året samt 1789, alltså året efter, bestod mest i mindre drabbningar på landbacken samt att Danmark blandade sig i kriget och lät en styrka falla in i västra Sverige från norska gränsen. Gustav III lyckades faktiskt i detta pressade läge tvinga ut Danmark ur kriget och även stärka sin egen makt genom den så kallade förenings- och säkerhetsakten som röstades igenom i riksdagen 1789. I och med detta blev han och hans tronarvinge, Gustav IV Adolf, i stort sett enväldig och den lilla makt adeln hade kvar efter statsvälvningen försvann i och med detta. Krigets sista år präglades av mindre drabbningar i de täta finska skogarna samt även det lite större slaget vid Valkiala i april 1790. Men det är sjöslaget vid Svensk Sund i juli samma år som blev avgörande för krigets utgång. Tvärt emot sina amiralers råd valde Gustav III att stoppa reträtten genom Finska viken vid Svensk Sund och där invänta den ryska flotta som kom farande. Slaget blev sedan det största svenska sjöseger och på armémuseum förvaras stora mängder örlogsflaggor som erövrades som troféer under och efter slaget. Vinsten vid Svensk Sund tvingade Katarina den Stora till förhandlingsbordet och kriget avslutades utan några gränsförändringar. Gustav III var faktiskt ganska populär bland folket och många tyckte nog det hade blivit bättre under hans styre jämfört med hur saker och ting fungerade under frihetstiden. Många inom adelståndet däremot var inte riktigt lika nöjda. Detta hade tagit sitt uttryck i det så kallade Anjala-förbundet redan 1788 under kriget alltså, när ett antal sammansvurna officerare i hemlighet började förhandla med ryssarna. Detta resulterade i ett stort antal gripna och en avrättad officerare. Fredrik Axelsson Fersen hade under Gustav III:s regeringstid varit en stark kritiker och inte minst hade han kritiserat kungens dräktreform som han ansåg var löjlig. Märk väl att det var han som hade tagit fram den äldre uniformen som Gustav III ersatte, vilket såklart kan ha påverkat hans åsikter. Motståndet mot Gustav III slutade som många säkert vet i det beryktade skottet på maskeradbalen när Ankarström utförde dådet uppbackad av ett antal adelsmän. Kungen avled sedan i slutet på mars 1792 och lämnade över makten till sin son Gustav Adolf. Men tills han blev myndig var det hertig Karl som var förmyndarregent. Ankarström pryglades på Riddarhustorget, vilket en konstnär har förevigat. Och hertig Karl som i högsta grad var en utpräglad militär fortsatte reformarbetet med armén under 1790-talet. Men att var det han som införde moderna gradbeteckningar i form av epauletter för arméns officerare 1792. Och samma år infördes åter en ny uniformsmodell för infanteriet. 1779 års uniform som kom att prägla Gustav III:s regeringstid användes fram till och med kriget mot Ryssland för att sedan förändras igen. Men man kan än idag se detaljer som härstammar från denna uniformsmodell i framförallt folkdräkter i olika delar av Sverige. Att det nya dräktskicket skulle sippra ner till folket var något han förutspådde och detta är mycket beroende på just indelningsverket. I och med att allmogen runt om i riket var tät kontakt med de indelta soldaterna kunde uniformsdetaljer plockas upp och införas i det folkliga modet. Hur var det med adelståndet och nationella dräkten då? Jo, många ansåg nog att dräkten inte var så ståtlig som kungen hade tänkt. Och när Gustav III gick ur tiden var det nog många som lade undan sina nationella dräkter. Vid hovet och framförallt i de kungliga ordnarnas ceremonier användes dock den nationella dräkten i olika varianter en bit in på 1800-talet faktiskt. Tack!